Ja, nu ska Anna få lära sig hur man lagar mat. Ha en kniv med betydligt kortare blad än det här. Eventuellt använda en sax eller avbitare. Håll den upp och ner så att inälvorna hamnar bak mot ryggen. Så att du inte skadar saker du inte vill skada i den. Öppna fisken. Allt det här vill vi ha ut, särskilt det här delarna. Så. Här har vi dessutom lilla hjärtat. Ta tag i allt. Och antingen så drar du ut allting rejält. Eller så skjuter du fram det i huvudet och tar det när du kapar huvudet. Nu fick jag lite gul på mig när jag krossade gallan. Jag har här. När du krossar den så förstör du all mat i köttgiren. Och för tillägga. Det där är alltså gallran. Det här som jag sa förut, som jag tänkte, det är ju såklart levern. Den ser ut precis som en människolever. Så. Men snäppet mindre. En aning mindre. Du kan inte göra en transplantation riktigt. Annars hade vi löst väldigt många problem. Sen tar du bort hela hinnan här bak. Försök rensa ur så bra det går. Strupen kan vara väldigt, väldigt hård. Den är lite gul nu så jag ska kolla av den så att du inte får någon galla med. På stora fiskar är strupen skithård så den får du antagligen inte av utan då tar du helt enkelt när du där precis framför här. Men på den här så har ni lyckats knäckt ryggkotan här känner jag. Så jag tar helt enkelt upp här där. Klipper jag skär igenom den. Skär in i gälarna istället för att det är hårt och fint. Ja, vad är det redskapen vill jag ha? Har ni haft fisken ett tag så är blodet lite koagulerat och därför är det extremt jävla stelt. Så skölj av det så gott ni kan. Sen kan ni liksom börja putsa bort lite på hinnan som sitter här på väggarna. Den är på stora fiskar mycket kraftigare. Och kan därför behöva lite mer omsorg. Rekommenderar att man försöker ta de här. De sitter rätt kraftigt men egentligen börja med att ta en kniv långt här bak och följa en bit ner på ryggraden så får ni med hela.
Tyvärr är musklerna som sitter runt benen på de här väldigt goda, så det är lite, man förlorar och går lite miste om det. Och Är det klart?